Först till Markus Selin, Socialdemokraterna, och jag ber Klara Aranda att göra sig beredd. Varsågod, Markus Selin. Tack, herr talman. Vi socialdemokrater är vana för det här. Nu är lågkonjunkturen här. Sveriges ekonomi väntas krympa både i år och nästa år. Svenska hushåll är hårt pressade. Många familjer har nu svårt ekonomiskt och inte minst här i Stockholmsområdet. Våra matpriser skenar. En svensk matkasse kostar faktiskt mer än i våra grannländer. Matprisstegringen är den största sedan 1950-talet. Livsmedelsverket varnar för risker för folkhälsan med stegrande matpriser och mindre och sämre tillgång till näringsriktig mat. Det rapporteras nu tätt och fler många gånger om att nya grupper söker stöd. Mina frågor går till äldre- och socialförsäkringsminister Anna Tenje. Vad gör regeringen? Vad gör statsrådet för att minska matfattigdomen? Tack. Tack för det. Då går ordet.